nyheter i rymden. Igår eftermiddag måndag utbröt viruset Zika med dödsfall och tårar på planeten Torlas. Viruset cirkulerade på jorden för cirka ett år sedan och har nu spridit sig miljontals mil bort. VD för NASA, Pluto Marsson, uttalar sig. Man tror att de tre 14-åringarna förde med sig ett virus där de besökte den nyupptäckta planeten Torlas. Viruset har visat sig ha en helt annan påverkan på torlanerna. De symptomer de fått har lett till att de drabbade dött efter ett enstaka dygn. Hälften av befolkningen har drabbats och viruset är ostoppbart. Torlanerna klassas härmed som en utrotningshotad art. I förrgår morse klargjordes det med ett mänskligt deltagande i Torlas årliga superval. Detta innebär en gemensam union mellan Torlas och länder som godkänt den gemensamma regeringen. Sean Corey Carter och Adam Weishaupt är två presidentkandidater från jorden och från Till EU Now partiet. Med Hans Ensam från Rebell och Greve Use från Imperium som valmotståndare.